Tack. Jag är Kurt Eklindqvist, jag kommer från Netnord. Vi sköter bland annat samtrafiken mellan operatörer i Sverige, eller mycket av samtrafiken. Jag har förflutit att jobba för några av de stora, eller en av de väldigt stora teleoperatörerna i Europa. Så jag har kanske en viss insyn i hur stora telebolag tänker. Och som Daniel inledde med så finns det lite olika definitioner av nätneutralitet, hur man ska se på det här. Det finns ju också en del helt olika dimensioner av det här. Och man kan väl, om man ska titta på det affärsmässigt och tekniskt sett då, så kanske det finns egentligen, handlar väl om hur man ska reglera det opåverkade internet eller hur man ska reglera det påverkade internet. Vilken väg man vill gå på det här och hur beskriver man det här i sådana fall. Det finns också en hel del aspekter på det här vad gäller betalningsströmmar mellan operatörerna och hur samtrafik faktiskt sker. Varför vill operatörerna göra det här? Varför vill man påverka trafiken på internet? Det är så att när man säger att man vill bryta mot nätneutraliteten eller påverka trafiken, så är det ju sällan så man vill göra internet bättre. Man vill alltid göra de delar det sämre. Och då kan man fråga sig, varför vill jag som operatör som säljer en tjänst till min kund göra det sämre för kunden? Ja, det finns alla möjliga skäl för det. Oftast handlar det som Helena var inne på, att prioritera trafik. Jag prioriterar en typ av trafik över en annan typ av trafik. Man måste komma ihåg det här, att om jag prioriterar någonting så nedprioriterar jag någonting annat. Det kan finnas affärsmässiga skäl, rätt eller fel, till att man vill göra det här. Det kan också finnas tekniska, som Helena tog några exempel med att jag vill få fram tv-tjänster och så vidare. Det finns också i LTE eller 4G-nät. Det kanske vill prioritera voice, telefonitrafik. Jag tror alla skulle tycka att det vore väldigt bra om det fungerade. Här finns det en massa fallgropar om man ska reglera hur det här går till. Hur skriver man en lag på ett sätt som gör att det här faktiskt uppnår det man vill? För mig är det helt glasklart att man kan göra det, men det kanske man kan. En annan viktig aspekt av det här är en teknisk test som ofta glöms bort i debatten. Vi pratar om internet som en enda sak. Vi ser det som det stora molnet och sen går därifrån. Det är ju inte riktigt så enkelt, utan det är väldigt skillnad på att producera internet på fast access till era hem över DSL eller över fiber eller i ett radionät för mobilsidan, vilken typ av mobil och så vidare. Det finns väldigt många olika dimensioner på vilken typ av internet det här är. Även om vi alla ibland tycker att det här är ett och samma internet, och det är det till viss del. Men i hur man bygger det här internet, hur man faktiskt levererar det här, finns det väldigt olika aspekter som påverkar. Så det är väldigt olika förutsättningar för att tillverka internet. Operatörerna som vill på något sätt styra det här eller påverka det här kan göra det på en mängd olika sätt. Man kan göra det definierat på vilken typ av applikation det är kunden använder. Eller klass av applikationer, strömmande video eller liknande. Över voice, över fildelning, över vad man vill. Vad man kan klassificera trafiken och göra olika typer av val. Man kan göra det baserat på destination. Är det trafik som stannar innanför mitt nät, lämnar mitt operatörens nät, går till vissa givna operatörer. Allt det här kan spela en roll i det här. Det kan också vara så att operatörerna vill prioritera trafik till sina egna tjänster över konkurrerande tjänster till exempel. Kan man tänka sig. Allt det här är typer av klasser av trafik som man kan rätt eller fel klassificera trafik på. Och här kommer vi kanske in på det som har varit den vanligaste saken av vad vi har sett. Neutralitet i verkligheten har ju ofta handlat om att påverka trafik mot andra operatörer eller snarare mot vissa tjänster. Det fanns ett förslag, och mycket där handlar ju om hur operatörerna har skrivit eller lyckats förhandla om avtal vad gäller samtrafik med tjänsteleverantörer eller andra operatörer. Det fanns, som det är idag när man utbyter trafik mellan operatörerna, så sker det här enligt någon form av avtal. Egentligen kan man dela upp det förenklat i två delar av trafik. Antingen har man det kallat transit, där en mindre operatör, för att uttrycka det väldigt enkelt, betalar en större operatör för att transportera trafik runt om i världen för att nå ut från sitt eget nät. Eller det ska alltså peering, det vill säga samtrafik på lika villkor, vilket traditionellt sett har varit vad man har velat uppnå mellan tjänsteleverantörer, alltså innehållsleverantörer, och det som kallas för eyeball. Nu gör det här väldigt mycket förenklat mot hur det ser ut i verkligheten. I verkligheten är det en ganska komplex, dynamisk organism där folk förhandlar om det här konstant och försöker hitta sin egen position till att förhandla gentemot varandra då, för att optimera sin egen kostnad för trafik. Här finns det en mängd exempel på när det här faktiskt används då. Det finns allt från diskussioner mellan Comcast och Netflix i USA till många sådana liknande diskussioner. Det finns diskussioner mellan
vissa stora leverantörer, jag tror Cogent och Telia, även om de aldrig sagt det publikt, men det var väl en sån exempel där man hade diskussioner om det här. Det kanske är neutralitet egentligen, men det handlar ju på något sätt om att klassificera trafik mellan varandra och hur man utbyter trafik och att försöka komma överens om det här. De mer kända exemplen är väl från ITU:s Wicket-konferens i fjol, där Etno är ett halvt elakt uttryck, så är det föreningen för gamla monopol i Europa, men det kanske inte är helt sant, men som ville att man skulle tvinga till betalande samtrafik mellan operatörerna. Man skulle tvinga innehållsleverantörerna att betala slutkundsoperatörerna för att ta emot trafik. Det gick aldrig igenom, och det var kanske ett ganska ogenomtänkt förslag i praktiken, men det handlar lite om att man ville styra trafik. Det finns ett liknande förslag från Telecom Italia som argumenterat i Italien väldigt mycket för att innehållsleverantörer måste betala dem. Det kanske inte är någon svår gissning att Telecom Italia ser det här som ett hot mot deras egen CDN-tjänst, deras egen innehållstjänst. Och då försöker man styra över trafik på sin egen tjänst förstås. Det har också funnits ett argument i diskussionerna inom bland annat BEREC och OECD, där operatörerna pratade om det här, där man sa att man vill på något sätt dela kostnader. Eftersom operatörerna hävdar att de har alla kostnader, innehållsleverantörerna har alla vinster, så vill man då få tillgång till vinsterna hos de här innehållsleverantörerna. Vilket är ganska lustigt. Om man räknar bort Google och Netflix och så vidare och tittar på rena CDN, det finns ungefär 25 i världen, så jag tror det är ett som gör vinst. Va? Så det är inte så att det finns jättemycket vinst att dela på det här. Men det är klart att det finns en vilja att man vill försöka optimera sin egen ROI det här. Allt det här påverkar ju på det sätt och vis neutraliteten och vart vi går. Samtidigt så är det så att operatörerna har ju en kostnad för att leverera innehållet. Men det är frågan att man ska ta ut det härifrån. Då är det från slutkunden eller från de som levererar innehållet. Och där kanske mycket av det här till den tekniska underliggande problemet till det här kommer är att operatörerna vill ju förstås optimera sin return of investment på alla sätt de kan. Det gjorde jag också när jag var operatör. Jag vill försöka få tillbaka så mycket intäkt jag bara kan. Och det ska man kanske klara dem för. Och samtidigt har man ju en kostnad för att bygga ut näten framöver. Man måste hitta pengar för att göra det här eller strukturera om sig på så billigt sätt som möjligt. Problemet är ju att i min värld i alla fall så kommer det här väldigt mycket ner till att man måste ju vara minst nere samtrafik. Så är det upp till hur väl operatörerna förhandlar om samtrafik med andra operatörer. Man kan ju alltid välja bort Google. Och så får kunden slutkunden välja, vill jag köpa ett billigt bredband utan Google, vill jag köpa ett bredband med Google, det får jag välja själv. Det är väldigt svårt för mig, jag har svårt att se hur man ska kunna lagstifta kring att tekniskt lösa det här. Nu fastnade vi i samtrafik här då. Men det finns ju andra aspekter av det här är prioritering av tjänster och fördelning av tjänster. Men i slutändan, det är också en fråga om affärsmodell hos operatören, hur jag ska ta betalt från min slutkund och hur jag ska fördela kundens betalningsvilja på något sätt. Men som sagt, det finns väldigt många aspekter av det här, både vad gäller att prioritera destinationer och prioritera tjänster som voice i LTE-nät till exempel. Som vi kanske alla tycker är en bra idé att voice i 4G-nät fungerar. Och där är det kanske svårare. Återigen, det är väldigt skillnad på att göra det här i ett mobil radionät och att göra det här i ett fastnät. Och väldigt skillnad i kostnad på det här. Jag tror att det kanske stannar där. Till förmån för debatt istället. Jättebra. Och du lovade att vara med lite i debatten, då kan du ju ta plats där. Så ska vi ta